underlig kan man säga. Han är lite speciell för mig. Så han gör ganska mycket och tränar ganska mycket med mig. Men han är ingen cirkusdjur, därför så blir det inte alltid som man har tänkt sig. Och den här föreställningen har jag för avsikt att försöka få att funka lite bättre. Så småningom. Och jag säljer till förskolor och skolor och diverse och jobbar med begreppet respekt och rädsla. Och många barn är rädda för sådana här lortpellar. Och för att jag ska kunna träna jättemycket och göra det så är det en grupp människor i Malmö som håller på att starta en hundhall. Och den hundhallen är lite svår att få igång, för vi är fattiga volontärer som gör det. Så om man vill bidra med lite 5 kronor, eller 10 kronor vi kan säga, men om man vill bidra lite extra för att gynna hundar i Malmö att kunna träna inomhus, så kan man lägga en liten peng i hatten som står på handen. Elida har den i handen där. Elida, du kan ta och hålla den så här. Det är ett frivilligt bidrag för att gynna hundträning. Och det som vi stöttar i den här organisationen som gör detta är att man ska bara jobba med belöningar. Inga straff till hundarna. Bara belöningar. Så det gynnar någonting väldigt bra, tycker jag.